Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra ett full face av influencermärken. Jag har gjort det här tidigare och det är ett tag sedan. Alla produkter som jag ska använda på ansiktet idag kommer från ett influencermärke. Vi har Loud Cosmetics, vi har givetvis Rebecca Stella, vi har Hick, vi har Kaja, vi har lite mer Rebecca Stella, vi har Mace som är Marie Serneholts märke och mycket mycket mer. Och jag hoppas att ni är taggade på den här omgången med smink. Idag ska vi alltså verkligen partaja till det. Jag älskar att testa influencermärken. Alla de här produkterna har jag testat innan förutom en enda ny sak som jag har från Kaja. Och jag tänkte att vi helt enkelt skulle prata om det. Vad är bra, vad är inte bra? Om du inte prenumererar på min YouTube-kanal, gör jättegärna det. Jag pratar om smink 3 videor i veckan året runt, och utöver det så vloggar jag också lite grann. Jag resevloggar ibland, ni får hänga med, men framförallt så pratar vi massor utav smink. Jag sätter upp min lilla lugg och sen så ska vi helt enkelt köra igång och göra ett full face med influencermärken. Okej hörni, vi ska börja ett steg. Jag tänkte att vi skulle börja att preppa huden, och jag tänker att det här blir en liten follow up på Rebecca Stella videon som jag gjorde för ett tag sedan. Och det här är 3 stycken hudvårdsprodukter ifrån Rebecca Stella som jag tyckte extra mycket om, och det blir ett perfekt prepp. Vi börjar med Rebecca Stella Beautys deras Face Fuel Hydrating Toner. Och jag har använt de här, ja, ganska många veckor nu. Jag drar ut lite grann i handen. Konsistensen är ganska liksom tjock. Den är inte jätterinnig. Den rinner liksom inte ner över hela mitt ansikte. Men den är inte heller liksom fet eller så, utan det är fortfarande ett vatten. Så jag börjar med att preppa huden genom att plocka på den. Och det här tycker jag är kanske den, jag ska ta lite till, kanske den bästa produkten från hela Rebecca Stella rebranden, eller vad man ska säga. De har bytt utseende, de har gjort om liksom själva, ja, en rebrand på identiteten på märket. Och den här gillar jag jättemycket. Den är superfin under smink, men den är också jättefin kvällstid om man vill ha en återfuktande härlig toner. Den har bland annat hyaluronic acid och kombucha i sig. Supertrevlig. Rakt uppe på den så ska vi använda serumet, och som ni ser har jag använt ganska mycket, kanske en femtedel av flaskan. Och det här är ett jättetrevligt, den heter Lit Up Serum, förlåt. Jag rör inte med på ansiktet, oj. Fick lite vid sidan om. Jag rör inte pipetten med ansiktet, men jag häller ut lite. Och det här är ett jättetrevligt återfuktande, lystergivande serum. Personligen tycker jag att det är väldigt, väldigt likt, nu när jag testat det mer, serumet ifrån Hiccup, deras glow serum. Men den här har lite mindre pigment i sig, så den här skulle verkligen passa alla. Hiccups har ju lite mer pigment, och den finns också i 2 stycken färger. Men det här är verkligen ett så himla trevligt serum som jag tror att jättemånga skulle tycka om. Extra extra fin under smink. Och sen är det dagkrämen då som jag tänker preppa med. Och den här heter Hydro Bomb Face Cream. Och den har vitamin E och hyaluronsyra. Jag älskar förpackningen på den här. Det här är en sjukt trevlig förpackning. Och jag tar ut kanske så mycket, I don't know. Jag kommer ju låta det här sjunka in medan jag gör ögonen. Ni vet att jag gillar att göra ögonen först. Men det här är en så himla trevlig dagkräm också. Det som man kan tänka på med de här produkterna är ju att de är parfymerade. Inte jättestarkt, inte jättejobbigt. Men om man har en väldigt, väldigt känslig hud, så kanske de här inte är för dig. Av den enkla anledningen att de är lite parfymerade. Men jag har verkligen, verkligen gillat den här också. Återigen, precis som de andra, snacka om fokus på lyster, fin under smink. Den här är också lite så här, jag vet inte om ni ser ni det? Den är härligt klibbig liksom. Och den här kombinationen, den här produkten, den här trion helt enkelt, är ett jättetrevligt hudprepp som jag verkligen varmt kan rekommendera. Generellt så gillar jag ju Rebecca Stella. Vi har både de äldre videorna och den här nya efter rebranden, och jag tycker generellt mycket om märket. Så det är hudvårdspreppet som vi har avklarat lite fort, och den kommer få sjunka in under tiden som jag gör resten. När det kommer till bryn så hade inte jag en enda bryngelé eller vax från ett renodlat influencermärke. Så jag tog bara en produkt som jag verkligen tyckte om på senaste, det är Anastasias Brow Freeze Gel. Och jag börjar bara med att borsta upp brynen lite grann. Sen ska jag fylla i med en influencerpenna så att säga. Och den är från LO Cosmetics. Så jag börjar med att bara borsta upp mina bryn lite grann. Låter den här stelna lite. Man behöver väldigt, väldigt lite produkt utav den här. Men jag brukar i alla fall borsta upp dem lite grann, och sen kan man borsta ner dem om man tycker att det blir för vilt. Men man behöver
verkligen lite produkt. Och sen så ska vi fylla i med penna. Precis när jag stod här och väntade på att det skulle vara så ringde det på dusch. Nu har jag sprungit i trappan. Så nu är jag lite svettig och lite röd. Jag tar i alla fall LO Cosmetics Infinity Brow Pen. Och jag har den här i dark brown. Och om jag tycker att något hårstrå inte sitter precis där jag vill ha det, så kan jag borsta på det. Men nu blev det faktiskt ganska bra. Och de här pennorna tycker jag om. Ni vet att jag är inte världens, alltså jag känner inte så ofta att jag känner, alltså att jag vill fylla i så mycket. Men de här pennorna är så trevliga. Och jag gillar att fylla i framförallt i den här lilla liksom archen. För där har jag lite liksom, jag har inte mindre hår nödvändigtvis. Det är bara det att det är som lite hål precis där jag vill ha dem. Så jag gillar att fylla i så att det blir lite mer här ute framförallt. I like that. Och den här pennan är som sagt dunderbra om ni vill ha en bra brun penna. Även om som sagt jag inte brukar använda det så jättemycket. Så finns det alltid någonting som jag vill fylla i. Är de jämna? Ser ni någonting där borta eller ska jag zooma in lite? Zooma in lite kanske. Voila, blev det bättre. Ni kom närmare. Bra. Okej, när det kommer till ögonskugga då så ska vi faktiskt använda den här idag. Det här är från Loud Cosmetics. Vilket är inget mindre än Felicia Aveclefs märke. Och det här var, alltså när jag recenserade den här första gången så var det inte min favorit. Men ju mer, jag har sagt det flera gånger, alltså jag har använt det ganska många gånger sedan dess. Men jag har pratat om det många gånger att den här har verkligen växt på mig. Och när jag typ har lärt mig att använda den eller vad man ska säga, så är det här faktiskt en supertrevlig palett. Och det är ju såklart det negativa med att få snabba första intryck. För det kan ju ändras över tid och jag tycker att det här är en fin palett. Jag gillar framförallt de bruna och svarta, tycker jag är trevliga. Och zoppa med. Jag har inte heller en enda ögonskuggsbas. Och om jag ska vara helt ärlig, alltså från ett influensmärke. Om jag ska vara helt ärlig så använder jag ju bara den här. Det vet ni ju i varje video. Det här är ju då That Base från det svenska sminkmärket Gloss Gouds. Och jag tar bara en liten pensel här. Och jobbar ut ett lager på mitt lock. Och jag använder alltid ögonskuggsbas oavsett hur mycket eller lite ögonsmink jag gör. Och idag så tänkte jag att vi återigen skulle göra en liten sotad historia. Någon liten sotad liner historia tror jag. För ni är så många som har bett om det. Det spelar ingen roll hur många gånger jag gör en mjukare brun sotning. Ni vill alltid ha mer. Det här är för övrigt en av mina favoritpenslar just nu. Och den är ifrån Cinch Beauty, som är min goda vän Angelica Nyqvist här, Angelica, på YouTube, hennes egna märke. Och den här är så, den är så fin. Alla de här penslarna är jättefina, men jag älskar framförallt den här som heter F02. Också influencer brand. Fuck yeah. Influencer brand av svamp är den här svampeluringen ifrån All I Am. En av mina absoluta favoriter. Det känns som att alltid mina favoriter utgår. Min absoluta favorit vet ni är Flair Svarta. Det är ingenting nytt, men den här är så trevlig och den här är så mjuk. Kommer såklart använda den mer på ansiktet. Okej, vi kommer då börja med lilla Louden. Och jag tror att jag kommer börja först med att blända Lazy och faktiskt lite grann utav Liar, som är den vita. Och jag emphasizar verkligen på lite. Och sen så kommer jag börja med att stämpla den här i min globskugga. Och det är bara för att jag vill ha en liten skugga där, men jag vill inte att den ska ta över själva den sotade linern som jag älskar att göra. Slår av lite så att vi inte får så mycket produkt. Och sen stämplar jag den bara här. Det är också för att det ska vara lite lättare att blända den här. Alltså ju mer jag ser Felicia själv, som sagt det här är ju Felicia Aveclefs märke, ju mer jag själv ser hur hon jobbar med den, så gillar jag liksom den mer och mer. Och det betyder ju tyvärr, eftersom jag inte kan använda den precis som jag vill, då får jag liksom inte riktigt lika fina resultat. Så blir det aldrig en 10 utav 10 förpackning. Och jag tycker fortfarande att den här stora plastiga förpackningen inte är det snyggaste och sexigaste i världen. Men själva ögonskuggorna är fina. Och som sagt, jag använder dem mer och mer. Och den har varit med på flera stycken jobbresor och så nyligen. Jag kommer blanda den svarta. Oj, här ser man mitt ansikte, jag ska peta på er. Den svarta som heter Lifesaver och Lasting, som är den mörka bruna. Det gör jag på en snedskuren ifrån Hiccup till deras angled eyebrow egentligen. Och sen så kommer jag och göra en liten eyeliner med det här helt enkelt. Och de är väldigt, oj då, här drar jag ut en helvete långt. I'm guessing it's gonna be a big eyeliner. Men det är lugnt, när den är sotad så behöver det inte vara lika perfekt. Ska se till att vingen är ungefär lika långt ut bara. Och sen drar jag in bara för att göra lite enklare för mig.
Så sätter ungefär där och sen drar jag in den lite grann. Det behöver inte vara perfekt, det viktigaste är den här vinkeln, att den är ungefär samma. Det är det man kommer att se, eller vad man ska säga. Sen så ser jag till längst ner, liksom mot mitt öga här nere, så ser jag till att det är helt liksom mörkt, annars blir det gärna en glipa däremellan. Jag stämplar, jag jobbar neråt. Det här är ju en typ av sminkning som är fint med alla färger, matta skuggor, glittriga skuggor, skimriga skuggor, you name it. Det här är verkligen så himla fint. Och sen trycker jag för övrigt lite av det som är kvar på penseln lite längre in. Jag ska sota hela vägen. Så vill ni någon gång lära er en ögonsminkning som passar med alla färger, alla allting, bara ni har två skuggor typ som passar bra ihop, till exempel en grön och en blå, eller en rosa och en orange, eller vad det nu är, då kan ni alltid göra den här looken. Det ser svårt ut, men så fort ni får liksom greppet över den här, så kommer ni inte ångra er. Den här behöver inte vara perfekt, den behöver inte vara rak. Det här kan vi också rensa upp eftersom vi inte har någon ni fattar vad jag säger. Jag har ingen bas på mig, så att säga. Jag har tagit fram lite Influencer American penslar. Jag ska använda den här. Det här är också Hiccup. Det är lite kortare, lite fluffig. Det här är short shading. Och nu kommer jag istället att ta Logic och lite grann utav Lasting. Så de två bruna i paletten. Sen kommer jag lägga den precis uppe på. Och jag börjar liksom flicka den här, eller vad man ska säga, direkt. Alltså ser ni att jag börjar liksom dra den här. Hur mycket, hur långt ut, hur långt upp, det är jättesvårt att säga. För mig, jag gillar att ha det bruna centrerat där det rörliga locket slutar. Ser ni här att jag får en, om jag gör så här, så ser ni att jag får en vagga här precis. Jag brukar försöka att inte gå för mycket över den. Det tycker jag ser mest smickrande ut på min ögonform och mitt öga. Men har man till exempel väldigt hooded eye, så kan ni behöva gå upp längre för att det ska synas även när ni tittar. Om ni har ett väldigt litet öga, så hade jag kanske inte gått upp så långt upp. Just för att man ska få fortfarande. Och det här är en eyeliner, inte direkt en sotning. Jag kommer att lägga på en skimmerskugga sen som vi ska prata om. Och därför så. Jag älskar den här typen av look. Därför så gör det ingenting om det inte är helt perfekt. Nu ska jag ta en helt ren pensel. Det här är en 304 ifrån LO Cosmetics. Och nu kommer jag måla här. Ser ni nu vad jag rör penseln? Över den här, förstår ni? Och det är liksom för att jag ska blända kanten neråt, men inte dra upp skuggan för mycket. Så jag liksom bländar från innerkant till ytterkant, som att man följer eyelinern. Och här ute kan man behöva sota lite till. Jag måste säga en sak om penslarna. LO Cosmetics penslar brukade se ut så här. Själva borsthuvudena är väldigt lika, men ser ni här? Jag tror att ni ser. Titta, den här var helt av. Kvaliteten på de nya penslarna är inte samma. Några av de här, jag tror faktiskt exakt det här exemplaret, det är liksom, det köpte jag när LO Cosmetics släpptes för 7 år sedan. Och den här är mindre än ett år gammal. Och jag tycker att det är, tar jag väl den där då, som jag hade nyss. Det tycker jag är lite synd. Jag vet inte, jag kan ju ha fått ett litet måndagsexemplar, men ni vet att jag älskar LO Cosmetics, but that's just not it. Bara för att jag vill ha lite värme idag, så kommer jag nu ta lite av den gula på den här penseln. Man behöver inte det, vill jag ha en helt, ska man säga, vet du vad, jag ska ta lite av den här gula som heter Loyal istället. Den är lite mer orange. Jag vill bara ha lite värme i den här sotningen. Och det finns inget rätt och fel. Jag hade kunnat tagit den gröna, jag hade kunnat tagit den rosa. Det hade varit fint med den rosa, inser jag nu. Ja. Och sen går jag tillbaka till den där som hade lite topp på sig, som jag använde i den här skuggan, och blända kanterna så att allting är bländat. Nu kommer jag bara ta 2 stycken tops, och jag tror inte att jag har något micellärvatten från något av de här märkena, men det hade jag väl kanske kunnat leta reda på. Men jag tar mitt Nivea micellärvatten, ett som jag alltid använder, på 2 stycken tops. Och sen så kommer jag att rensa upp så att den här kanten blir så skarp som jag vill. Jag insåg nu att det hade räckt med en tops, men
Och jag tänker lägga lite skimmer på den här looken idag. Och jag hade utan problem kunnat använda de skimmer i den här Loud-paletten. Den är jättefin. Men jag vill blanda in lite mer. Och ni vet ju att de här är mina, alltså jag älskar de här så mycket. Det här är de flytande skuggorna från LO Cosmetics. De är helt fenomenalt bra. Och jag tänkte att vi skulle använda Flirt idag. Det är den här. Och det här är alltså en skimmerskugga. Det jag tänker göra idag är att jag lägger ut lite grann på handen. Och sen ska jag då ta en liten, jag tror att jag tänker ta den här fluffiga som jag använder för att blända. Sen kommer jag jobba in den lite så här. För jag vill inte ha ett heltäckande. Så här fin blir den om man vill på hela locket. Och sen kommer jag bara lägga så här. Precis ovanför, ser ni? Det där glittret jag vill åt. Färgen är all ära och så. Men det är det här sparkly sparkly. Sparkles. Som jag vill åt, och jag lägger den liksom mellan den där topiga skuggan och eyelinen liksom. Och det är viktigt här då att man är ganska lätt på handen och gör någonting fluffigt. Kolla bara vad fin den här är om man lägger den här över hela. Men du vet, bara för att få det här, oh, sparkles. Och det här är för övrigt också en dunderperfekt bröllopssminkning, kan jag ju säga. Och där har ni den sotade looken som jag absolutely dies for. Den nya produkten som jag hade, oh, jag älskar den ögonsminkningen, jag vet att ni kommer gilla den också. Det är faktiskt det här, jag visste inte att Kaja hade en fransböjare. Och när jag beställde någonting sist, jag kommer inte ihåg, jo det var blushsticken som vi också ska prata om sen. Nu ska vi se här. Jag ska bara mörda det här paketet. Då var det någon som skrev, det bara, de har fått in lash curlen igen, är den bra? Jag bara, va? Har Kaja en lash curler? Man fick med en sån här liten extra dyna. Kom ihåg att byta dem ibland. Annars så kommer ni mörda era egna fransar. Och jag, oh, very basic. Vet du vad, den här ser precis ut som, Tweezermans variant. Det var någon som skrev och sa att de hatade den här. Den är väldigt, väldigt kurvad. Och personligen så gillar jag det, för jag har ganska kurvad ögon. Jag har lite, alltså jag tror inte att man tänker på det om man inte typ jobbar med ögon varje dag, men jag har lite utåtstående ögon. Så mina ögon är också ganska så här svärformade. Alltså jag vet inte, jag ska förklara det korrekt så ni fattar, men det är någonting bra i mitt fall. Är de lite för raka de här? Jag vill dock säga att den låter lite billig. Alltså, om ni hör hur den låter, har jag min Shiseido här någonstans. Shiseido är ju liksom the best of the best. Hör ni att den inte låter på samma sätt? Och om jag ska vara ärlig så låter det lite billigt. Jag tror kanske att jag har min Shiseido nerpackad från sist. Den låter liksom lite skramligt liksom. Ja, vi testar. Ja, väldigt, väldigt kurvad. Om ni har haft problem att fransböjare är lite för raka här uppe, då kan jag berätta för er att den här funkar bra för det. Den böjer fint. Fint grepp. Lätt grepp. Jag tror aldrig att jag har recenserat en fransböjare, förutom att jag har berättat för er att branschens bästa fransböjare är såklart Shiseido, men det är inte någonting nytt kanske för er. Var brukar jag böja då? Alla längst in. En halv gång. Och sen drar jag ut ungefär halvvägs på mina fransar och böjer en liten böj. Så att det blir som en blup. Förstår ni? Nej, inte jag ska förklara. Åh, älskar den här ögonsminkningen. Trevlig ögonfransböjare. Kan inte säga ett jävla dritt mer än det. Förutom att jag tycker att det här inte är så nice. Whatevs, jag återkommer i en kommande Kaja-video någon gång. Vi ska smaka på Louds mascara. Och det här är, om jag ska vara helt ärlig, den första som jag köpte från Loud. Med andra ord, den här har egentligen gjort sitt, kan jag säga. 6 månader. Jag släppte, hon hade ju släppt Loud gott och väl när vi var i Frankrike för ett år sedan. Hon och jag. Floysis, ja. Använd inte gamla mascaror, hörni. Det är så ni får vaglar, ögoninfektioner och så. Men ja, den här mascaran är inte en av mina favoriter. Ni vet ju också att jag föredrar en 38 grader mascara. Jag måste dock säga att den ser väldigt fin på mina fransar. Nu när mina fransar har blivit lite längre, jag har börjat använda fransserum. Och nu börjar jag verkligen se skillnaden här. Det kanske är på
vecka 3-4 nu. Jag vet inte exakt när jag spelar in den här. Och speciellt inte när ni får den här, så vet jag inte vilken vecka jag är på såklart. Inte för att det påverkar mina fransar då, men ni förstår. Men när den har torkat ut lite, ett av problemen som jag hade med Louds mascara när den släpptes var att den var lite kladdig för min smak. Alltså, det är liksom, jag kan inte bygga upp den ingenting. Och det här, så här är det ju ofta med mascara när de då sen har legat öppna ett tag, att de helt enkelt klibbar till sig och blir lite lättare att jobba med. Och sen kan de ju såklart bli lite för torra då, så att de inte fastnar på fransarna och så. Okej, det här är ett lager med fransarna böjda. Det ser fin ut tycker jag. Jag har som sagt inte använt den här på ett ganska bra tag. Jag låter det torka lite. Och sen så lägger jag och torkar lite mer än kanske 20 sekunder. Och sen så gör jag ett litet, litet lager till. Okej, jag kör lite, lite mer mascara. Men bara framförallt i ytterkanten för att de ska få lite, lite mer ljus. Jag kämpar ju fortfarande vidare med mina stackars fransar så att jag ska känna mig mer bekväm när jag inte har lösa konferenser. Så är det med det, det var vad jag hade att bjuda på när det kom till ögonen. Och som sagt, den här lilla skimmeluringen som LA Cosmetics bjuder på, så jag kan inte, I can't stress enough. Det här är också jättefint att bara ta på fingret nu och bara kladda över hela locket. Okej, vi ska alltså gå vidare till ansiktet. Och jag tänker fortsätta lite med Rebecca Stella. Det här är Rebecca Stellas Glow Pro. Och den här har jag inte använt riktigt lika mycket som jag har använt vad heter det? Hudvården. Jag använde kanske en 5-6 gånger efter förra videon med Rebecca Stella. Men den här är trevlig. Den är inte så jättedryg. Alltså jag behöver ganska mycket för den är inte super spreadable. Med det sagt så är det fortfarande en primer. Det är inte så att du behöver hur mycket som helst. Men ja, den har en skön lyster tycker jag, som är otroligt fin utan smink. Häromdagen så gjorde jag en grej till TikTok där jag gjorde typ en no makeup makeup look, om man vill göra det, vet, 5 minuter out the door på, du vet, typ till skolan eller jobbet. Nu fick jag något i ögat. Skolan eller jobbet typ. Och då hade jag den här och sen så la jag concealer över liksom, bara istället för foundation. Och jag fick ett så fint resultat och det var så många som tyckte det, alltså på riktigt tiotals. Och den är verkligen jättefin, man får ett så naturligt lysterresultat just för att den är lite, lite tintad. Men den har inte direkt någon täckning utan mer pigmentering. Så jag tycker att den här också är riktigt nice. När det kommer då till foundation så hade jag såklart kunnat ta Kaja. Men när jag har gjort den här innan och varje gång jag gör en Kaja-video så använder jag ju alltid Dewy Dropsen. Ni vet ju redan att jag älskar den. Och Hiccup har ingen foundation, det har inte LO heller, inte Loud, inte Mace, inte Huda Beauty, inte Rebecca Stella, ingen utav dem, utan det är som av dem från, eller All I Am eller vilket så här influencermärke som helst, de har inte det. Och då tänkte jag, men då tar jag nära nog och då tar jag Kylie Cosmetics foundation och concealer. Och nu har jag förhoppningsvis, oj vad glittrig jag är där, jag lägger lite längre bort, förhoppningsvis en lite bättre färg än vad jag visade i förra videon när jag testade de här. Det här är nu 2.5N. Och den här är, ja, ni vet ju vad jag sa i den videon. Nu har jag använt den mer. För det första, den är väldigt, väldigt matt. Den gör sig också absolut bäst med en borste. Det här är också en från Sinch. Men, man, alltså nyckeln med den här oavsett är att man får ut den på ansiktet fort. Förstår ni? Att man inte håller på att dutta och så. Är man väldigt långsam och gillar att ta sin tid, då hade jag rekommenderat att man gör sektioner. Förstår ni? Att man gör en kind först och sen så gör man pannan och så gör man nästa kind och så vidare. Men det som jag har gjort nu då i alla fall, när jag har använt den här lite mer, är jag har bara dragit ut den så här. Det här är också en Sinch-borste, det är deras F04 som är jätteliten och trevlig. Och sen har jag då dragit ut den över hela ansiktet och sen går jag direkt in med en svamp. Och det tycker jag har funkat superbra med den här foundationen. Det här kommer aldrig att bli en ny favoritfoundation för mig. Och det är helt enkelt för att jag är inte bekväm att vara så här matt. Alltså, den heter ju Power Plush Longwear Foundation. Och när någonting heter Longwear, det här är för övrigt All I Am svampen då, som jag älskar. När man, någonting heter Longwear, då är de nästan alltid matta eller satiniga åtminstone. Och som ni ser,
Jag ser absolut inte tvärmatt ut, men jag hade sett tvärmatt ut om jag inte hade lagt den där lysterprimern under. Så någonting som jag har insett när jag har använt den här några gånger nu, 4 kanske eller någonting sånt, är att vill jag inte se helt crusty ass bitch om en timme, då behöver jag ha något lystrigt under. Jag har också testat, och det blev inget bra, att droppa i olja, faktiskt Rebecca Stellas olja, i den, liksom och dragit ut den. Wow, gör inte det. Den separerade så in i helvete. Kan inte svara på varför, men den går helt enkelt inte något bra ihop med olja. Men som ni ser på huden så är ju den, alltså den är jättefin. Jag tycker om den, och den sitter otroligt bra, men den är inte för mig, av den enkla anledningen att I cannot be this matte. Speciellt inte på vintern. Kanske i sommar när jag inte är lika torr som jag är nu, för nu är jag liksom peak torr, min hud håller på att dö. Jag går in med concealern som jag också har en ny färg. Det här är 2.5 neutral också. Concealern tycker jag mycket bättre om än jag gör foundationen. Den här skulle jag använda igen, och har använt, jag vet inte, ett gäng gånger för att jag verkligen vill testa den. Och återigen, här så valde jag en ny färg, för att jag tyckte ju då inte att färgerna som jag fick tillgång till första svängen, allt var ju slut när jag beställde första gången ifrån Kix. Så det var liksom inte, jag fick ju lite ta det som fanns liksom, och hoppas att det funkar, och det har funkat helt okej bra. Men den här färgen är ju en väldigt väldigt bra färgmatch på mig. Jag har sett att det är flera stycken som har recenserat den här och tycker lite som mig. Den är lite torr den här concealern, men den täcker fint, och den sitter helt okej bra. Och det tycker jag att concealern också gör. Det här är absolut inte en, hade inte jag haft en hel fucking låda med bara foundation och concealer, så hade jag absolut använt den här mer. Men jag har så många concealer och foundation som jag tycker bättre om, och därför så tror jag liksom inte att jag kommer använda den svin mycket. Jag tar lite av setting sprayen, jag pratar mer om den sen, men det är hiccup setting spray. Och jag älskar, jag vill bara återfukta lite till innan jag har bländat klart. Och så är det också nice att sätta alla lager med setting spray givetvis. Så det är lilla snabb recensionen på Kylie foundation och concealer kan jag säga. Jag tror att jag faktiskt tar lite till, så jag verkligen får lite återfuktning. Och jag tänker använda både kräm, eller bronzer, krämbronzer och en puderbronzer. Och det är för att jag tänker använda Kajas BB stick idag. Och jag har 30W och 50W. Jag undrar om 30W kommer vara lite för ljus nu. Vet du vad, jag tror att jag gör så här, jag lägger den som bronzer, och sen lägger jag bara lite till av 50W. För grejen är att 40W är konstig i undertonen på mig, kan inte använda den som bronzer. 30W är lite för ljus och 50W är lite för mörk. Så att den här är tyvärr inte optimal att använda som bronzer för mig, det är därför ni inte ser den så himla ofta. För då är det någon som frågar vilken färg använder du, och så förklarar jag, och då pallar de inte, och så gissar de på en, och så blir inte färgen riktigt bra för dem heller. Men jag önskar ju att den här, vad heter det? Okej, jag hade nog kunnat tagit lite mer av 50 faktiskt. Så jävla snål behövde jag inte vara. Nej, jag tog ju fel ändå. Jag tog upp den 2 gånger och tog ändå fel. Det är nog framförallt här i pannan jag vill ha lite mer. Fuck. Jag gillar ändå bronzer. Nej, men jag önskar att den här formulan, önskar jag att de tog och gjorde om blush-sticken. Alltså inte för att blushsticken på något sätt är dåligt, men den här formulan är så trevlig. Släpp bronzerstick i den här formulan, släpp krämstick, släpp alla stick ni kan komma på i den här formulan. För det här är en av de mest ljuvliga formula på någon krämprodukt på hela marknaden. Alltså jag kan inte förklara det med ord hur ljuvlig den här är. Den är också jättefin som en, alltså renodlad foundation slash BB stick då. Alltså den är så fin, och som sagt, de här färgerna är inte gjorda för att vara bronzer, så det är klart att färgerna inte blir perfekta som bronzer på mig heller. Men ni ser ju, det ser ju ändå bra ut liksom. I just love it. Grejen med BB sticken är dock, och det är viktigt att komma ihåg för er som undrar, det är ju att de torkar inte ner. En krämprodukt i det här typen av format torkar inte ner på egen hand. Det betyder alltså att du måste vara lite försiktig när du applicerar dem, så att du inte applicerar för mycket, för annars kommer det vara så här. När du rör ansiktet så flyger de av. Och i det här fallet, eftersom jag vill att det här sminket ska hålla hela dagen nu, eftersom jag ska iväg, så kommer jag sätta lite puderbronzer över.
Jag pratar också om råsticken då. Det här är de tre nya färgerna. Jag har inte gjort någon YouTube-video om det här, men jag gjorde TikTok och Instagram inlägg. Men det här är deras tre nya färger. Och jag tror faktiskt att jag ska ta Soft Burgundy idag. Det här är ju då, Soft Burgundy är för övrigt en röd ton som är lite skimrig. Jag upplever dock typ inte skimret på min hud om jag ska vara ärlig. Jag tar lite grann på svampen. Och sen så sätter jag lite, den här tonen är ljuvlig, speciellt så här på vintern på min hud. Jag ser så, ni vet, kall och solkysst. Nej, det gör jag inte. Jag ser ut som att jag varit ute i vinter. Och du vet, åh, det är så kallt. Jag är kylig. Så ser den här ut och jag gillar den jättemycket. Oj, undrar om jag tog lite mycket nu. Jag snurrar på den. Jättefin formula. Dock så är de här inte jättekrämiga. Och jag tycker inte att ni ska ta och smeta rakt på ansiktet. Alltså det funkar, men det blir finare och mjukare resultat om ni gör så här. Jag kan också tycka, eftersom de har, vad är det, fyra färger sedan tidigare, Berry Smoothie är min favorit, att de skulle ha gjort de här lite mer pigmenterade. För att om den här som då heter Soft Burgundy funkar på mig, då funkar det definitivt inte på en jättemelaninrik hud. Och då tycker jag att det blir lite så här, okej, 7 shades som funkar för mig, eller kanske upp till en medium. Men sen då? Alltså när vi ändå släpper nya färger liksom. Men som ni ser är ju den här otroligt fin. Älskar de nya färgerna. Jag älskar också de nya förpackningarna. Ni kanske vill se de gamla. Jag har några färger kvar, inte alla. Så här brukade de se ut. Och jag vet inte om de kommer byta förpackningarna på alla, eller om det liksom ska vara skillnad. Men de andra sticken har haft en djupare rosa, medan de här då har en ljus rosa som är lite mer kaja, tycker jag. Men jättefina rouge. Och gillar ni de här färgerna så kommer ni ju definitivt att gilla den här. Jag sätter ansiktet nu och jag tänker använda två olika produkter. På ansiktet tänker jag använda Honey Glow ifrån Kaja. Mest för att jag vill ha tillbaka lite lyster ovanpå den här matta foundationen. Jag har redan fått tillbaka mycket mer liv ju. Men under ögonen så kommer jag använda blotting powder ifrån LO Cosmetics. Och det här är ju precis som det låter, ett blotting powder egentligen. Så den är inte gjord för att sätta ansiktet med, utan för att hålla bort glans. Men jag som är så torr, jag tar den här lilla, älskar ett så här lätt puder. Det sitter, det håller verkligen min concealer och så på plats. Hur som helst så sätter jag den här under ögonen, för jag vill inte ha skimmer upp under mina ögon. Alltså no no no. Och jag älskar det här pudret. Puder, blablabla. Älskar det här pudret ifrån LO Cosmetics. Det är ett av mina absoluta favoriter. Och det här Honey Glow powdret då, jag skulle ljuga om jag sa att det är typ så här, ett av mina mest, när jag skulle använda influencerpenslar. Jag tar väl en Kaja här då. Den står och fluffig. Det här är Kaja F03. Det här är ett väldigt lystrigt. Jag älskar det här pudret. Men eftersom jag inte kan använda det under ögonen så blir det lite, ni vet, så här. Eller kan och kan. Jag föredrar att inte använda det under ögonen. Så jobbar jag den, buffar jag den försiktigt över huden. Och jag duttar lite först att det finns produkt. Annars så flyttar jag bara basen. Och sen jobbar jag runt lite. Och det här är ju ett extra bra hack, alltså att ha ett lystergivande puder när man vill att sminket ska hålla länge, men man vill fortfarande bibehålla glansen i huden, så att man inte ser ut som en, jag vet inte, ett spöke på Halloween ungefär. Ni ser ju att jag får ju jättemycket fin lyster. Och här är det jätteviktigt, tycker jag själv, att man kör med Setting Free igen för att smälta ihop allting. Jag tar samma pensel och sen går jag in i en puderbronzer. Det här är LO Cosmetics Infinity Bronzer. Jag vet inte vad färgen jag har heter. Den heter Always. Och det är ett för att jag vill ha lite mer värme på kinderna. Och två, som sagt, jag litar inte riktigt på den där BB-sticker när jag liksom ska ha det här sminket länge. Alltså det är morgon när jag spelar in det här och jag behöver att det här sminket ser perfekt ut hela vägen till ikväll. Så då gillar jag att sätta, om jag verkligen är osäker eller du vet så, då gillar jag att sätta dubbelsättning liksom. Och den här bronsen är superfin, lystergivande, lågpigmenterad som går att bygga upp och sitter jättefint. Jag tar stora fluffiga från Hickat nu och ser till att allting är bländat och att det inte är massa puder extra på huden som ligger och stör. Nej men just det, jag älskar den här bronsen av den enkla anledningen att den är liksom skimrig eller så utan, nej förlåt, den är lystrig utan att vara skimrig, alltså det är inga glitterkorn i den per se. Och den är jättefin, finns såklart i flera färger och jag har den ljusaste.
Wow, I look like a babe. Jag kommer ta lite grann nu utav Loud Cosmetics paletten och den här mellanbruna som är här i paletten på den senskuna. Sen lägger jag lite grann och sotar in lite inåt så att jag får någonting som händer även under ögat. Sen hade jag tänkt att jag skulle ha lite brunt i mitt öga, för jag ville visa er min favoritkajalpenna. Det är nämligen den här. Men hitta bara min gråa. Jag fattar inte var den bruna tagit vägen. Den är inte slut, för det hade jag liksom kommit ihåg om jag hade kommit så långt på den senaste. Men jag vet inte om den ligger i någon av mina sminkväskor, du vet, när jag är ute och far och så. Men det här är i alla fall All I Am's Perfect Eye Pencil. Och de har då en som heter Dark Espresso, tror jag det är. Men den heter i alla fall någonting espresso. Och det är den bästa bruna eyeliner ever. Men jag hade bara en gråa och jag vill inte ha grått till det här, eftersom jag har en varm brun på mig och sådär. It is what it is. Highlightern som vi ska använda ser ut så här, och det är ifrån märket Mace, som är Marie Serneholts märke. Och om ni såg när jag recenserade de här när de kom, wow, det här är inte ett av mina favoritmärken. Alltså de är så himla pudriga, kolla. Alltså så himla pudriga. Men det går på huden helt ok och fint. Det här är i färgen ja du, Luna Glow. Och alltså grejen är med det här märket är att för mig, jag förstår att de har jobbat jättehårt med det här märket och att Marie Serneholt, jag bara går in med en bronsborste och blandar, att de liksom har lagt ner väldigt mycket tid och själ. Men jag tycker typ att de tappar liksom marken lite. De tappar marken på att förpackningarna ser ganska billiga ut. Namnet är fint och brandingen är fin, men förpackningarna ser ganska billiga ut. Ganska generic, alltså det här ser ut som någonting som skulle kunna finnas på typ dollarstore eller du vet, typ så. Och jag älskar inte det, jag tycker liksom inte att det ser lyxigt ut på något vis. Jag menar om ni jämför med valfri highlighter i min enorma highlighterlåda liksom. Kolla skillnaden mot Anastasia. Kolla skillnaden typ, alltså förstår ni, det är mer så här Wet n Wild vibes. Den här kostar typ 50 spänn, lite skillnad. Medan du vet, andra highlighters är liksom så här, de är lyxiga och slika och så. Och här liksom har de inte träffat marken på det, tycker jag. Vilket är synd. Innehållet är helt okej, men inte mer än helt okej. Ett av de bästa grejerna från Rebecca Stella är ju såklart läpppennorna. Och jag kommer använda en av mina favoriter, det här är Icy Rose, som också är bästsäljaren. Det är också bästsäljaren från innan rebranden, det är precis samma läpppenna. Och Rebecca Stellas personliga favorit med all rätt, den här är så himla fin. Den är ganska vässad, jag vässade den igår. Det här är liksom en rosa brun, så här pinky brown som jag gillar. Och jag gillar att lägga den när jag ska ha ett läppglans som jag ska ha idag. Så brukar jag liksom blända ut den här lite grann. Men det är en helt fantastisk färg och formulan på den här är sjukt trevliga. Ni vet att jag föredrar en vaxigare penna, ni vet, den i träform typ. Men de här med gelform blir ju mer och mer populärt hela tiden. Och de här är jättefina, det finns fyra men en ligger uppe i min handväska. Super super fin formula, jättebra. Absolut det bästa ifrån Rebecca Stella. Det var väldigt mycket Rebecca Stella den här videon, det var inte meningen. Men jag hade väl den väldigt färskt i minnet eftersom jag har testat dem så himla hårt. Läppglansen, jag stod och valde mellan om jag skulle ha med Loud Cosmetics läppglans. Men det slutade med att jag faktiskt tog de här. Det här är Huda Beautys läppglans. Och alltså jag är besatt av de här. De här är så jävla bra. Och nu ska jag gå lite mörkare när jag ska ha den här. Det här har blivit min favorit ifrån de 5, 6, vad är det? 6, 7 stycken som finns. Det här är bombshell. Ah, för det första så älskar jag applikatorn. Huda Beauty är för övrigt i högsta grad ett influencermärke. Huda Beauty är, eller Huda är the OG influencer. Det råkar ju bara vara så att jag valde svenska influencers idag. Men jag kan inte sluta använda de här läppglansen. De är högpigmenterade, förutom de genomskinliga. Jag absolut älskar den här applikatorn, jag ska bara dra så jag kan visa. Det är liksom en litet hål på båda sidorna, så man får upp jättemycket produkt. Superbekväma. Ganska tjocka glans. Det här är högst ett high shine läppglans, inte en läppolja, ingenting sånt. Utan ett renodlat läppglans med mycket pigment, mycket tjock, de sitter, om du tar lite för mycket så hamnar det som en liten, ni vet,
ett litet rövhål på insidan. That's fine. Man ska bara vara medveten om dem. Men de är framförallt så. Nu fick jag på. Jag ska göra lite så här. Det här sker bara via applikation. Om man tar lite mycket. Sen flyttar de sig liksom inte dit. Utan det är bra om det inte finns någonstans på läppen att vara. Men de här är utan tvekan ett av de bästa läppglansen som har släppts på väldigt länge. Och jag har som sagt, Huda Beauty slutar ju aldrig att förvåna mig. Alltså de har så jävla mycket bra produkter. Och den här läppen, om jag får säga det själv, är ju dödlig med Rebecca Stella pennan under. My goodness, låt mig släppa ut håret. Och så pratar vi. Och där hörni så är jag färdig med dagens look. Alltså jag älskar, jag är besatt. Alltså det finns ju ingenting jag älskar lika mycket som ett soft brun sotning. Alltså jag kan inte, det är så jävla snyggt på exakt alla på hela jävla jorden. Alltså I love that for us. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Ställ alla frågor precis som vanligt i kommentarsfältet. Vad tycker ni då? Vad är det bästa ifrån de olika influencermärkena som ni har sett? Alltså som ni har sett, som ni har testat, som ni har sett mig testa. Vad tycker ni är det mest spännande liksom? Och sen vill jag också säga att jag funderar på om jag skulle göra en sån här med kändismärkena. Ni vet, House Labs, Rare Beauty och så vidare. Vill ni ha en full face med kändismärken så gör jag det såklart. Jag hoppas verkligen att ni har gillat dagens look. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det givetvis. Så syns vi igen i min nästa video.